Kolla nu gott folk. Här har vi den. Gott om folk om. Den var trestjärnig. God morgon och vad är det med den här frys? Gott om folk om. Vi måste in och fixa frisyren för det här är ju oacceptabelt. Vi är alldeles strax tillbaks. Jajamän gott folk. Där satt den färdigklippt, nysnaggad och färdigklippt. Jajamän. Gott folk, idag är det den 4 november. Vilket innebär att Halloween-eventet är... officiellt sett slut. Det är over and out. Nu är det vanliga Pokémon som spånar, vilket är väldigt väldigt skönt. För det kan lätt bli alldeles för mycket av det goda. Nog för att det är trevligt med dubbla godisar när man fångar och dubbla godisar när man transferar. Men alldeles för många dagar av samma Pokémon hela tiden. Det blir liksom, det blir lite too much gott folk. Men med det sagt så ska vi ta och öppna det här 5 km ägget som bara väntar på att bli klickt. Och det kan vara så att vi har någonting efter det också. Det var en köpet. Apropå trötta på spökpokémon så får vi en köpet. Som ni ser här så har jag nästan 1000 köpet godisar. Så vi har fått våra köpets under detta eventet. No doubts about it. Har vi någon mer rackare vi kan få här? Jajamän, en 5 km till. Tackar, tackar. Garanterat en spökpokémon. Nej, men alltså de här äggen som kläcks nu. Det var inte en spökpokémon. De här äggen som kläcks nu, det var ju de som jag satte på kläckning igår. Oh, den där var ganska bra gott folk. Den sparar vi. En Aron. Den var faktiskt väldigt bra. Det var de jag satte på kläckning igår. Vilket innebär då att många utav dem potentiellt sett är ju då spökpokémon i dem. Ska vi se ifall vi har någon mer... Nej, det är dom jag. Jag tänkte att vi skulle ta och göra en sån video igen. Att jag kläcker alla mina ägg och så sparar jag så att vi bara har 12 km ägg. För det finns ju faktiskt några Pokémon där i som jag inte har. Och jag skulle vilja ha en shiny Larvitar faktiskt. Egentligen så börjar jag byta över till mitt sekundära konto. Där jag faktiskt kämpar med att få Psychic Pokémon. För jag vill göra klart så att jag får Shadow Mewtwo på mitt andra konto. Så egentligen... Nej, vi gör det. Vi byter rätt ifrån detta kontot till mitt sekundära konto faktiskt. Det blir bra. En Lillip gott folk. Det var länge sedan man såg en sån rackare. Ha? Jag säger då det. Det är ganska gött. Nej, men vad gör du nu, du vet? Det är ganska gött nu när Halloween-eventet är slut. Jäklar, det är värsta solen idag gott folk. Halva ansiktet blir sol, halva ansiktet blir bara darkness. Lillip was caught. Nu ska vi se här. Bort med dig. Det här är mitt sekundära konto som ni mycket väl vet. Whippetson, level 35 and counting. Här ska jag visa er nu gott folk. Vi går in på special research. An investigation of mysterious energy. Den tror jag det är vi är. Investigation of mysterious energy. Det är den vi håller på med. Catch 30 psychic type Pokémon och 30 fire type Pokémon. Det är den lilla rackan vi håller på med. Den är lite jobbig. För det finns inte super mycket psychic Pokémon ute. I alla fall inte under Halloween-eventet. Det är därför det är gött att Halloween-eventet är slut. Så nu gott folk, nu ska vi börja jobba lite med den. Sen har vi den här Vismur. Jag är rätt säker på att jag såg en Vismur där faktiskt. Jag ska gå ut och gå en liten... Jag ska gå ut och gå en liten bit. Jag tror att det är var en här borta. Vi är alldeles strax tillbaka gott folk. Jag måste ha den sista Vismuren faktiskt. Jag måste ha den. Det var lite roligt faktiskt gott folk. Vi hittade ingen Vismur, det var inte så kul. Men längre ner på gatan så spånade faktiskt fram en Abra. Vilket är en Psychic Pokémon, jajamän. Så då får vi en sån rackare till, vilket är Noise Catch 30 Psychic Type Pokémon. Undrar om du var bra eller inte. Var du bra eller inte? Nej, du var inte så bra. Den där Vismuren dock. Den är all gone. Jag tänker att vi ger våran Eevee en liten sån här godis. Så att vi kan få lite Eevee-godis lite snabbare. Så vi kan bli klar med den där challengen en gång. Earn 5 hearts. Tackar, tackar. Nice. Nice, nice, nice. Och där blev ett ägg färdigt. Ibland så är ju GPS-signalen så här lite weird. Ska vi se vad den här rackaren är. Oh, den var ganska... Den är okej. Okay. Vet ni vad? Vi har tillräckligt med... Vi kör en Evolve på den här. All XP är bra XP, gott folk. Det här är ju som sagt mitt sekundära konto. Så det är väldigt många Pokémon som jag inte har på det här kontot. Lopunny.
Det är de längsta öronen jag har sett någonsin. Ska vi se hur många Pokémon jag har på det här kontot? Jag tror inte jag har så många. Vi kan kolla. Pokédex. 392 har jag på detta kontot. Så det är typ... Ja, det är väl en 150-160 färre på detta kontot än på mitt mainkonto. Jag har inte ens den, du vet. Nidoqueen. Och jäklar, den stora rackaren du. Vilmer 831. Kolla nu när detta blir en 100%. Det hade varit hysteriskt roligt. Och den blev en stjärna. Vi har 38 godisar. Holy cannoli, vi har 38 godisar. Vi behöver 400 för att evolva den. Tala så här. Gott folk, vi fortsätter. Åh, oh, vad är det här? Vi sticker dit, gott folk. Jag vet inte ens vart detta är någonstans. Låt dem oss. Det hände precis en sjukt trevlig sak. Kolla här nu. Kolla här nu. Titt på den här rackaren. Vi hittade en kombi. Och den här kombin har vi letat efter. Jag fick en sån här kombi en gång. Men den puffade. Så det vi ska göra nu är att se till att vi tar den på allra bästa möjliga sätt. Med Golden Razz. Vi har 523 Golden Razz, vilket är insane. Och en ultraboll. Vi är tillbaks på vårt main-konto nu igen. För jag behöver en sån här kombi. Ni ser att den har lite röd fläck i pannan. Det innebär att det här är den kvinnliga varianten. The female variant på... It's a female variant on kombi. Vilket innebär att vi kan evolva den här. Och jag har väntat på att hitta en sån här. För eftersom min första som jag hittade smet. Den puffade. Så jag har väntat på att få hitta en sån här till. Så att vi kan evolva den. För vi har faktiskt inte evolvat denna. Vilket är helt insane, gott folk. Och nu hittade vi en till slut. Jag säger då det. Kolla. Kolla på den rackaren. Kolla på den rackaren. 400, den var riktigt bra också. Ska vi se hur den blev i... Oh! Gott om folkom! Den var trestjärnig och den är fan i mig bra. Den är bra, gott folk. Den är riktigt bra. Jag har bara sett en enda innan som var som är evolvbar, så att säga. Kolla nu, gott folk. Här har vi den. Det här kan vara en av de roligaste evolvsen jag har gjort. På senare dagar med mitt mainkonto faktiskt. Wespy Queen. Jag säger då det. Grejen är den. Anledningen till att det här är så roligt. Är för att jag har väntat så sjukt länge på att få evolva den här. Och den var bra. Den var trestjärnig. Det är helt insane. Vilken flyt att vi hittar en sån. Den enda evolven vi har gjort. Eller liksom har fått till med den här. Är trestjärnig. Jag tänkte så här att oavsett vad jag hittar nu, hittar jag en kombi som är enstjärnig så kommer jag evolva den ändå. Men så var den banne med trestjärnig. Det var roligt, gott folk. Det gjorde hela den här videon, känner jag för mig. Wow. Kul. Men det var inte det vi skulle göra nu. Vi skulle ju bort och hämta den där nya Pokémonen på mitt andra konto, så var det. Gott folk, kan vi få en tumme upp för det? Kan vi få en tumme upp för det? Ha. Men ska vi göra så att vi avslutar den här videon med att åka och fånga den där nya Pokémonen på vårat andra konto som vi inte redan har. Så tycker jag att detta blev en liten trevlig, gemytlig Pokémon-video. Jag är så nöjd med den här kombin som vi fick evolva faktiskt. Har ni evolvat kombi än, gott folk? Skriv en kommentar. Nu kör vi. Då var vi på plats och... Nej men gud hjälp mig, kolla här. Här är både det ena och det andra. Vad är det här? Nej men den där har inte jag heller. Ja, vi kan inte ta hela stan idag. Men vi ska ta den här Abran som dök upp här. För det här är ju en psychic Pokémon till. Och 947! Det här skulle ju kunna vara en trestjärna faktiskt. Smack! Great throw. 947, det var banne med bra. Detta blir den 15:e psychic Pokémonen vi behöver. Vi behöver 30 totalt. På det här kontot. Vi är tillbaka på vårt sekundära konto nu, gott folk. Jag vet att jag hoppar lite mellan kontorna. Ja, den var skitdålig. Very GG. Nu ska vi se om vi kan hitta den där andra. Nej, men den är inte. Vänta. Vi får gå ut. Vi får springa upp och kolla ifall vi hittar den, gott folk. Vi är alldeles strax tillbaka. Jag säger då det. En vild Drapion. Great throw, ultraboll och silver pineapple berry, gott folk. Kan vi få den här nu? Jajamän.
Ska vi se ifall den var bra eller dålig. Vi fick ju rätt så mycket godisar utav den. 10 godisar tackar vi för. Och den är helt ny Pokédexen, så det blir massa XP också. Jajamän. Very GG. Ska vi se ifall den var bra. Den var tvåstjärnig. Ah. Den hade jättedålig attack åt folk. Så den rackaren transferar vi direkt. Så, men nu har vi fått den in den i Pokédexen i alla fall, vilket är nice. Med det sagt, gott folk, så får jag tacka för den här lilla Pokémon-videon idag. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och gott folk. Ni som brukar kolla på när jag streamar. Jag har ju bytt streamingplattform nu, så jag streamar inte längre på YouTube. Jag streamar på Twitch, alltså www.twitch.tv/chriswhippet. Det finns en länk i beskrivningen. Så kommer ni rätt dit. Jajamän. Gott folk, vi ses i nästa video. Ha det gött! Hej!